Så du måste klara dagen på bara 4 timmars sömn. Det här är det värsta jag varit med om. Hej, välkomna till en video där jag tänkte testa på att leva som student i en vecka. Låt mig presentera mig själv. Jag heter Bea och jag tog studenten 2019 och har sedan dess jobbat som influencer. Men något i mig längtar efter att få leva det där studentlivet. Jag tänker att det är så himla kul. Massa vänner, skoj, fester och nya kunskaper. En dröm helt enkelt. Men är det verkligen så bra som jag tänker mig? Det vill jag ta reda på. Så i betalt samarbete med C-more ska jag idag testa på att vara student i en hel skolvecka. Den här videon är i stolt betalt samarbete med C-more och deras nya serie Korridoren. Korridoren är en serie som handlar om 20-åriga Jenny från Eskilstuna som precis har kommit in på psykologprogrammet och nu ska flytta till Uppsala och börja Uppsala universitet, och hon flyttar in i en studentkorridor. Och i den här studentkorridoren händer allt och lite till. Det är kärlek, det är drama, det är vänskaper som bryts, det är liksom kaos, intriger, det är allt man kan tänka sig händer i en studentkorridor. Den här serien hade premiär i onsdags och den finns nu att se på C-more, och jag har faktiskt varit inne och kikat lite och jag kan säga att jag tycker jättemycket om den. Jag är också verkligen en sucker för svenska serier, så att det här är perfekt för mig. Nu har jag liksom en höst av Korridoren som väntar. Och om ni vill se Korridoren så kan ni klicka på länken i min beskrivning så kommer ni till C-more där ni kan starta upp ett konto, och de första 2 veckorna är helt gratis. Och C-more är ju en sån tjänst som har allt. Underhållning, serier, film, sport, tv-program, allt möjligt. Jag kollar ju på C-more alltså nästintill dagligen skulle jag säga. Så jag kan starkt rekommendera. Och tycker ni att det låter spännande, klicka på länken i min beskrivning så kommer ni dit. Och ja, Korridoren är ju en serie som handlar om livet som student. Så jag tänkte att i ära av Korridoren och i ära av att det börjar bli back to school-tider så ska jag idag testa att leva som student. Jag har ju gjort det i en dag, men i den här videon tänkte jag att leva som student i en hel vecka. Men för att jag ska kunna göra det ordentligt så måste jag kanske först prata med någon som faktiskt är student, så att jag fattar hur det här livet verkligen ser ut. När jag tänker studentliv så tänker jag på pluggande, festande, men också studentlivet handlar också om att typ så här hushålla med pengar. Att så här, man har ju typ inte jättemycket att röra sig med, att typ om du jobba, plugga, äta, sova, festa typ. Men det som jag tror kommer bli jobbigt den här veckan för Bea, det är att plugga. Att stressa, för att Bea är inte speciellt stresstålig. Jag säger som min gamla mattelärare alltid sa, jobba hårt och må bra. God morgon. Vad gör entré från ingenstans? Så som den här utmaningen kommer att gå till är att jag med hjälp av Elvira nu har skrivit ihop 5 olika utmaningar som studenter möter i vardagen. Och jag ska nu de kommande 5 dagarna ta upp en lapp om dagen och se till att klara utmaningen. Om jag klarar alla utmaningar så har jag klarat livet som student, och annars har jag det inte. Nu kör vi! God morgon! Dag 1 av den här studentutmaningen. Jag är lite nervös, men jag tänker att vi kör bara igång och drar första lappen. Det är första dagen på universitetet och du har försovit dig. Du har 30 minuter på dig att fixa dig samt packa innan du måste lämna lägenheten för att hinna till uppropet. 30 min, alltså hjälp. Okej, vi kör bara, hjälp. Okej, låt oss. Steg 1, dusch. För jag luktar inte så bra. Alltså jag bara står här, jag har inte ens koll på tiden längre. Jag tror jag har börjat anamma att stress behövs inte i ditt liv. Men det funkar inte riktigt om jag bara har 30 minuter på mig. Det är så här, fin tanke, men du är ställd nu. Sådär. Jo, skitviktigt. Nästa steg. Att sätta på mig något så jag inte behöver blurra hela det här. Nästa steg. Sminka sig. Jag tänker att jag ska köra på en väldigt lätt bas. Så.
Okej, men det här känns ändå trevligt. Första dagen i skolan. Då är lite pirrig. Känslan är lite så här. Ah, vad ska hända? Har ni som kollar börjat skolan än? Eller ska ni börja? Ska ni börja gymnasie? Universitet? Hur känns det? Berätta jättegärna i kommentarerna. Nu tar jag lite bronzer. Bronzar upp. Det är ju trots allt sensommar. Så man vill visa upp den här färgen man byggt upp under några månader. Dags för sminkborttagning. Varje gång jag sminkar mig så hamnar det mascara här uppe. Wow, vad fin. Och då fick jag också bajsattack. Vad ska jag göra? Oh ja, vet ni vad? Man får bara hålla inne sina mänskliga behov. Ja. Det är varmt idag. Så vi kör shorts. Vi kör en topp. Och vi kör den här. Luktar jag svett? Åh gud, det gjorde verkligen det. Vet ni vad? Vi får lösa det. Ny outfit. För alltså, jag kan inte lukta liksom svettens svett. Det fattar jag vem som helst. Okej, jag fick en jättesöt outfit idé nu. Så det är typ lugnt. Okej, fräscht. Ändå snygg. Okej, men ja! Var är mina smycken? Man kan faktiskt inte gå utan smycken, det är jättenaket. Ah, var är det sista öringet? Jag tror jag tappade det på golvet igår av någon jävla anledning. Ah, där var det. Var fuck i min mobil. Oh my god, jag behövde packa! Kortladdare. Ah. Det här är allt jag behöver. Oh my god, den här ser ju kass ut till. Vet ni vad, vi kör inte på den. Okej. Strumpor hittade jag 20 sekunder. Oh my god, alltså jag hinner inte på den tiden. Alltså hur i helvetus. Ah! Okej. Så, har jag allt? Jag tror det. Oh my god. Ah, jag kommer ju fan inte utanför dörren. Det är inte mitt fel att mitt lås är... Så jävla stolt över mig själv. Skorna är på. Kollar man nära så är de inte liksom... Jag hann inte liksom... Ja, spänna till helt. Men jag har ändå en fungerande outfit. Och det här är min packade väska. Och jag lyckades packa alla mina kort. Laddare. Solglasögon. Nycklar. Mobil. Och till och med AirPods. Alltså jag glömde inte dem. Men en ganska rolig detalj som kanske är värd att nämna. Det är hur ser hemmet ut när jag lämnar. Och det här... är ju där problemen börjar spricka upp. Dels den stressat upppackade väskan där jag hade alla mina saker. Vi ser att jag har glömt ljuset på här. Och vi ser också att jag har glömt ljuset på i badrummet. Men jag tycker oavsett det här att jag har klarat den här utmaningen. Alltså jag tycker faktiskt det. Någonting i mig känner att det här var den lättaste utmaningen av veckan. Men jag känner mig glad och stolt. Så jag tycker check på den här utmaningen. Där. Det är en ny dag och en ny utmaning som väntar. Du har bjudit dina vänner på middag, men eftersom du är student så kan du bara lägga 100 kronor på maten. Okej. Först så tänker du så här, vad lagar man om man inte lagar pasta då? Jag ska försöka vara lite kreativ. Hallå, det är senare på dagen och det är dags för mig att gå och handla. En detalj som jag inte har nämnt som är väldigt viktig är att jag ska handla som att jag gör middag för 4. Med mig inkluderat. Jag har inte planerat det här alls. Jag tänkte att jag skulle gå in hit och så låter jag bara kreativiteten flöda här. Men just nu känner jag bara att kreativiteten är på noll. Vad tror vi om liksom potatis, lök och sådana här grönsaker i ugn och sen något protein till och så någon sås. Jag tror det kan ge. $15 plus 7 kronor. Ganska bra. Jag tror jag har det.
Nej men alltså, jag är helt tagen av hur bra jag är. Det här gick liksom på 99,25 blir det. Nu ska jag hem och laga. Jag är astaggad. Hoppas det blir bra. Okej, jag har handlat. Jag har alltså köpt en hel del potatis, lök. Det blev turkisk yoghurt som jag tänkte göra tzatziki på. Ska man ha grekiskt egentligen? Ja, jag hade bara råd med den här så det fick bli den. Sen till tzatzikin köpte jag även en gurka, citron, så att det blir en riktigt så här otrolig tzatziki. Och så som protein så ska jag och gästerna äta ärtfalafel. Och också för att förtydliga, jag ska ju laga för fyra, men det är ju bara jag och Elvira som äter. Så det kommer inga gäster på riktigt idag. Vilket är sorgligt, men... Men ja. Då kör vi igång! Bea's cooking show! Potatisen är strimlor, löken är hackad, den kommer in lite senare i ugnen. Och nu tänker jag att vi kryddar. Jag tänker att istället för att riva gurkan så tänkte jag hacka den lite smått. Sådär någonting! Så tzatziki till. Elvira, vill du komma och ta? Och det här är alltså ärtfalafel. Lite ugnspotatis. Och även lök i ugn. Vad är det här för konstig tzatziki? Jag tänkte att det kunde vara lite lyxigt. Ja, det var gött alltså, helt ärligt. Okej! Nu är det ju bara du och jag som äter. Men tycker du att jag har klarat liksom vad gäller att laga middag för fyra pers? Ja, för det är två portioner kvar. Visst är det det? Mm. Ger du den här middagen godkänt? 3 av 5. Det är väldigt bra. Ja, det känns ändå helt okej. Okej, 4 av 5. 4 av 5! Slay! God morgon på er. Idag har det blivit dags att ta en ny lapp. Ska vi se. Du hade middag igår och det blev senare än planerat. Du somnade vid 4 och behövde vakna vid 8 för att hinna till morgonens seminarium. Så du måste klara dagen på bara 4 timmars sömn. Okej, den här tänker jag att jag får göra under natten helt enkelt. Så att imorgon blir en tuff dag. Ja, nästa lapp. Du har en tenta som du ej pluggat till. Plugga och klara tentan. Okej! Vad spännande! Gud, jag tycker så att det är kul. Okej, låt oss dra igång det här. Jag har tagit fram matte nationella i årskurs 9. Så att jag ska göra 2014s matte nationella som min tenta idag. Och jag ska öva lite på 2016s matte nationella nu innan. För att liksom refresha mina kunskaper. För att alltså vadå, det låter jättelätt att göra nians matte. Men jag gick estet på gymnasiet. Sist jag läste matte var i 2:an. Så 4 år sedan. Så jag tänkte göra gymnasie nationella, men alltså, give me a break, jag kommer inte klara det. Och jag vill ändå klara det här. Och grejen är, jag tror att det här är svårare än vad jag minns. Ska vi dra igång det här eller? Alltså, ja, nu kör vi. Okej, det här är den delen som man gör utan miniräknare. 13,9 minus 75. Det kan jag ju. Det är inte svårt, eller? Hur fan orkar man räkna på det här då? 5,05 måste det ju vara. Förlåt, men se på mig. Alltså värsta matteslayern. Också så här, 1 e-poäng. Alltså det är verkligen slay. Jag känner att jag verkligen är bra på det här. Alltså jag kan typ det här. Får hoppa lite. Vilket av följande tal är det bästa närmevärdet. Figuren nedan visar 3 linjer som skär varandra så att det bildas en triangel. Figuren är i skalenligt ritad. Räkna vinklarna A, B och C. Det här.
Aha, okej. Vilken skala är det ritad i? Det där måste jag kolla upp. Okej, men jag tror så här. Jag har pluggat färdigt. Alltså, jag har pluggat ganska länge. ja. Jag tror jag är redo för tentan. Hej på er. Nu har det blivit dags för mig att göra min tenta. Alltså, jag är pirrig. Jag tänker att jag ska få 30 minuter på mig. Då kör vi. 30 minuter börjar nu. I kylskåp förvaras maten i cirka plus 5 grader. Och i frys cirka minus 18. Hur stor är temperaturskillnaden? Skämtar du med mig? 14? Nej, 13 grader skillnad. Okej, slay! En symmetrilinje är utritad i kvadraten. Rita ut kvadratens övriga symmetrilinjer. Vad fuck är symmetrilinje? Det måste ju vara så här. Så. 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 Oh my god, är den så här också? Det måste det ju vara. Beräkna värdet av uttrycket m plus 1 delat på m då m är lika med 4. Okej. 4,25 blir det. Ja. Lös ekvationen. 25 minus 5x är lika med 10. Så då är det 5 gånger 3. Ja, x är lika med 3. Det här känns bra. Här ser du de fyra första figurerna i ett mönster. Skriv ett uttryck för arean till figur 1. Nej, tack. Jag känner mig så dum. A, B, C är tre punkter i en koordinatsystem. Rita ut punkterna A, B och C i koordinatsystemet. Hjälp. Jag har ingen aning. Vad mer är det enkelt att svara? Oh my god, hjälp! Ah, det är 19 sekunder kvar. Inte som att jag kommer liksom kunna göra något mer uppe. Ska jag ge upp? Jag vet inte hur det har gått, helt ärligt. Oh my god. Hjälp. Jag svarade inte på allt. Men mitt hopp ligger i att jag har svarat på så pass mycket och svarat rätt på det. Så att jag ändå klarar mig. Resultatet är inne. Och jag fick 14 av 26. Ja, det är inte jättebra. Det kan man inte säga. Är det godkänt? Jag tänker säga att alltså över hälften rätt borde ju vara godkänt. Nej, vet ni vad? Jag skulle säga att det är det. Det är verkligen på gränsen. Men det är godkänt. Det här har varit så stressigt. Och allt det där jobbet för att sen avsluta med 14 av 26. Alltså, då känner man sig liksom inte ens bra. Det är väl så här studentlivet känns. Underbart. Nu vill jag glömma det här. Hallå ikoner. Nu är klockan 2 på natten. Och jag ska gå och lägga mig. Och jag ska vakna klockan 6. Nej, men jag är inte redo för det här. Men ja, puss och god natt. Ses imorgon. Fy fan. Idag känns min kropp som när man ska resa och man måste vakna tidigt. Men det är utan den här taggen av att resa. Det är bara det här illamåendet. Ja, men då kör vi väl på den här dagen. Det här är det värsta jag varit med om. Dagens planer är att jag bara ska sitta och redigera. Och det enda som suger är att jag har deadline idag på en grej. Så att jag vet inte hur jag ska klara det. Men jag tänker att det också säkert inte är ovanligt. Att man sover dåligt som student. Och sen ska man liksom ändå på något sätt pull through. Det är inte mänskligt. Men det är så det här livet är. Då man anlänt till kontoret. Steg 1. Koka en kopp kaffe. För det här kommer inte funka utan koffein. Gud, jag svettas. Alltså jag mår verkligen illa. Alltså usch.
Han säger bara, gör aldrig det här. Alltså jag känner mig som döden. Alltså jag känner mig, ja, helt förstörd. Och nu ska man liksom försöka jobba på det här. Nej, alltså helt orimligt. Jag hade mycket hellre suttit här. Bra mängd liksom sömn. Och bara mysa och ha det trevligt. Nu ska jag snarare sitta och liksom kämpa. För att liksom, ja, bara orka. Ren från ingenstans. God morgon. Hallå hörni, klockan är 14:38. Jag har käkat lunch, jag är på min andra kopp kaffe. Jag vet inte om man märker, men jag är lite mer levande. Det går lite långsamt om jag ska vara ärlig. Alltså, jag tror att jag hade kunnat klippa snabbare. Men mitt huvud är så här, för att ha sovit så pass lite så hänger ändå någorlunda med. Hallå, jag är tillbaka hemma. Klockan är runt 7:15. Nu ska jag laga middag och sen ska jag liksom bara ta det lugnt. Jag skulle vilja säga att det här är att ha klarat dagen. För vadå, nu är det ju ändå inget som behöver göras. Skolarbetet är ju det som jag redan gjort nu. Och jag klarade det. God morgon. Efter en natt sen så lever jag igen. Så yes, jag är utvilad och redo för den sista lappen. Och den sista dagen för den här utmaningen. Du var ute igår och spenderade nästan alla dina pengar. CSN kommer först imorgon. Så idag måste du klara dig på 10 kronor. Lycka till. Igår fick jag inte sova och idag får jag inte äta. Eller va? Tortyr. Jag får inte äta frukost då. Eller lunch eller middag. Jag skulle alldeles strax bli med till jobbet. Kände mig helt sorgsen över att jag liksom inte kommer få äta idag. Och sen blev jag så här, fast vänta. Studentlivet är väl att man liksom ska vara kreativ och komma på lösningar på problemen. Så har man liksom inte pluggat, då får man intensivplugga. Och har man inga pengar, då får man lösa det genom att ta padden. Ding ding ding. Jag tänker så här, jag hade ju vänner över här om dagen enligt en av mina utmaningar och liksom jag har varit ute sent. Ja, det blir inte konstigt att jag har lite pant hemma som student. Så det här måste jag ju kunna få använda. Jag är så nöjd. Nu känner jag faktiskt att den här dagen, den kan bli roligare än vad jag först trodde. Och jag fattar inte varför jag trodde att 10 kronor betydde 10 kronor punkt. Det betyder ju 10 kronor och sen ett lösningsorienterat sinne. Det betyder att jag har 46 kronor i budget för idag. Så gissa vem som undrar sig en frysrätt. Lunch! Alltså, här har vi då italienska kallfärsbiffar. Och jag bara kände det här affären. Jag bara, jag är så smart, jag är så bra. Det här är så himla värt pengarna. Men alltså jag undrar om det var det. Den här kostade 33 kronor. Vilket betyder att jag nu har 13 kronor kvar att röra mig på. Så jag får fan njuta av den här nu. Och sen får jag lista ut hur jag ska göra med min middag sen. 13 kronor till middag. Ja. Vet ni vad? Det är ett problem för senare. Smaken av 13 kronor kvar. Och till det här så dricker jag vatten. Får man göra det? Alltså jag tänker att det finns ju på universitet. Det har blivit dags att inhandla middag. Klockan är runt 7. Och jag tänker att jag kör på den enkla vägen ur det här. 2 pack nudlar. Det bör jag väl kunna få för 13 kronor. Sorgen. Jag kan inte köpa 2 pack. Jag hatar allt. Det här är ju inte en rutin. Okej, nu har jag varit och handlat middag. De här kostade exakt 13 kronor. Här trodde jag liksom att man kunde få åtminstone 2 nudelpaket för 13 kronor. Men inflation sa no, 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 no. Okej. Dagens sista måltid, misonudlar. Blev det lyckat? Ja, men visst. Faktiskt väldigt gott.
Sen är jag också så hungrig nu. Så att det är väl inte så konstigt. Den här veckan har verkligen varit upp och ner. Alltså, vissa utmaningar är roligare än andra. Den här till exempel, den känner jag kanske inte den bästa för kroppen liksom. Och heller inte igår, 4 timmar sömn. Men jag tänker att studentlivet är lite så. Alltså man får kompromissa. Man har kul och sen så bara tar man sig igenom. Men det är också charmen i det. Då har jag testat på att leva som student i en vecka. Hur tycker ni att jag har presterat? Jag tycker jag var duktig. Och vad vill ni se mig testa härnäst? Kommentera det i kommentarerna. Och tack så mycket C-more för att ni ville samarbeta med mig i dagens video. Glöm inte bort att kika in korridoren på C-more. Länk till C-more i beskrivningen. Ha det så bra, så ses vi nästa söndag med en helt ny video.